Som var det basic. Ja, det är också banden de kom över till Europa, amerikanska banden. När det hände något, då ringde de alltid till radiobanden. Där folk kan i regel spela direkt från blad, vet du. Och det är ju viktigt som fan, vet du. Då, ja, vilka är det? Ja, Klockterry var väl med då? Ja, vad han jag vilka för, vet du.